Fluffy Unicorn-skiten. Titta på streamen då. Får inte ens kolla. Ja. Snyggt. När kommer droppet då? Det kommer. Det är först att göra det. De är så jävla bra. De har gjort massa såna här. Vad hände? Men det är en del av låten. Det ska vara så. Feeling. Det är fan sorgligt egentligen.